Jag heter Cecilia. Jag var i en kontrollerande relation i ungefär 1,5 år. Jag heter Tindra och jag var också i en kontrollerande relation i ungefär 1,5 år. Jag heter Ellen. Jag var i en kontrollerande relation i lite över ett halvår. Hur var er relation i början? I början så var min relation väldigt bra. När jag hade träffat honom så tänkte jag, wow, han är jättesnäll, charmig, omtänksam, omhändertagande. Jag var på ett väldigt bra ställe i mitt liv, men jag har också lidit av mycket psykisk ohälsa i väldigt många år. Och han fanns ju där alltid. Vi snackade ju FaceTime hela tiden. Första samtalet vi hade var 3-4 timmar. Och jag är en sån person som hatar att prata i telefon. Och han var ju väldigt omtyckt där han var ifrån. Alla hade bara bra saker att säga om honom. Men sen blev det väl när mina egna tankar fick liksom inte lov att vara mina egna privata tankar, utan han skulle veta allt jag tänkte. Och det är en grej som jag liksom har fastnat på, att det är här det börjar. Hur har det varit för er? Alltså, mot mig var han ju liksom väldigt snäll och väldigt omhändertagande och väldigt beskyddande. Och ja, men han var verkligen som en stor kram i början. Han köpte mycket grejer till mig, han var jättesnäll, bjöd ut mig på dejter. Ja, men var verkligen så här en perfekt pojkvän liksom. Det brukar ju vara så. Men sen så började ju mina kompisar tänka så här att what the fuck, Tindra? Vad är det du har hittat för människa? Det var så här, nej men han är ju jättesnäll och han köper grejer till mig och när jag mår dåligt så tar han hand om mig, för att jag har också lidit mycket av psykisk ohälsa. Och han förstod mig väldigt mycket i det. Så jag kände mig väldigt förstådd av honom. Till en början då. Hur var det för dig? Det var lite liknande för mig också. Jag träffade honom ganska tätt in på att jag mått extremt dåligt psykiskt, jag med. Och på något sätt så blev det att hans lugn och trygghet var liksom det jag trodde att jag behövde då. Det var säkert det till viss del, men kanske inte från honom. Jag kände mig väldigt lugn och trygg. Väldigt mycket bättre än vad jag hade gjort på många år innan. Så det var ju liksom en 360 i hur jag mådde. Kände som att dopaminnivån var liksom här uppe. Så kär har jag liksom aldrig varit i hela mitt liv. Det var liksom inga varningstecken från början, även om det kanske var det. Men han var jättesnäll, han funkade med alla och köpte saker. Han följde med mig överallt och liksom fanns alltid där. Mina första varningssignaler blev väl att det blev bråk om mycket små saker. Han kunde vara okej med att jag var ute med vänner. Men sen helt plötsligt så, när han har godkänt att jag är ute med en tjejkompis, så helt plötsligt kan han ringa och bråka och måste sticka därifrån direkt. Alltså det var lite liknande för mig också. I början så fick jag ändå ha kompisar. Och jag fick liksom gå ut. Men så fort jag gick ut så ringde han mig och var så här: tyck synd om mig. Det är så synd om mig för att jag är ensam hemma nu. Och, alltså så här, fick mig guilt-trippa mig. Alltså fick mig att må dåligt för att jag hade ett liv. Ja, återigen, lite samma för mig. Det var väldigt mycket, skulle jag säga, att det stötte sig med mina vänner. Och att jag inte spenderade tillräckligt mycket tid med honom. Vilket jag gjorde, för jag var med honom nästan varje dag. Men det var inte tillräckligt. Så det var liksom, jag började reagera där, att när jag blev begränsad över vilka jag fick vara med och inte, och hur länge jag fick vara med folk. Min första tanke var, eller min första egentligen red flag var också att mina kompisar inte tyckte om honom. De var så här: varför är du med han? Han är ju, alltså han är inte snäll mot oss, han är bara snäll mot dig. Och så nej, han är väl snäll mot er också. Alltså jag såg verkligen inte det. Gud, det var samma här. Men det tog lång tid för mig att fatta. För jag tyckte att de överdrev. Ja, det tyckte jag med. Men de uttryckte ganska ordagrant att de inte var så förtjusta i honom. Och jag sa, nej, han hade en dålig dag. Ja, man skulle alltid försvara liksom. Exakt. Ja, mina vänner såg också mer varningsklockor än vad jag gjorde. Men vi hade så mycket kontakt i början också, så att det blev nästan omöjligt för mig att se dem. Och sen blev det mycket att jag skulle vara med hans vänner. Så att jag var med honom hela tiden. Så jag hade liksom inget eget liv, utan det var mitt liv runt honom. Verkligen. Jag fick också bara vara med hans vänner till slut. Han la liksom inte ner någon effort i att försöka lära känna mina kompisar. Och min familj också. Alltså så här, han försökte, så fort han var hemma hos mig så smet han alltid ner på mitt rum liksom.
och gömde sig där hela tiden. På min student också. Så gick han ner på mitt rum och var där hela tiden. Och ville att jag skulle komma ner till han istället för att fira mig. Liksom. Var han liksom så här undvikande? Alltså om han fick vara med dina vänner, undvek han på något sätt liksom dem? Så att han hela tiden var liksom vid dig? Ja, alltså det var en gång som han ändå försökte prata med en av mina kompisar. En gång. Men det var för att min kompis, han var jättesocial. Så att han pushade liksom på det. Men annars var det mycket så här, han var mycket med mig. Och om han inte var med mig så var han typ i sin bil. Eller så gick han bara i bakgrunden. Han var liksom inte med. Nej. Han bara var där. Var det så för dig, eller hur? Nej, han var ju extremt social. Alltså, jag har aldrig träffat någon som är så social, som känner så många. Och jag själv som är kanske extremt introvert ibland och blyg. Så var vi totala raka motsatser. Men det blev också, han fick ju fram mig mer på ett sätt, liksom att våga saker, att gå utanför min comfort zone. Bara liksom att vistas bland människor. Att vi bodde i 2 olika städer och jag har liksom nästan aldrig rest. Så att åka till en stad 2 timmar bort, det var så obehagligt på ett sätt. Och sen också att träffa så många i hans krets. Det är en ny grej liksom. Ja, för jag har alltid haft min egna lilla krets liksom. Det är ingen som kommer in ny. När började relationen bli kontrollerande? Alltså det var ganska snabbt in. Bara någon månad in så bestämde han vad jag fick ha på mig. Han tog bort alla mina kompisar. Jag fick ha kvar en tjejvän. Men han gillade ändå inte henne. Men det var för att jag bestämde att du rör inte henne liksom. Men ja, det var väl bara någon månad in egentligen. Sen så eskalerade det ju därefter. Ganska snabbt också. Men allting gick så fort. Hur var det för er? Jag har svårt att se liksom var det var väldigt så här tydligt. Och hur långt in i relationen det var. Det mesta är typ ett blurr för mig, för jag nästan försökte glömma allting. Men jag tror att det var bara redan efter någon månad för mig också att det liksom började det här med små åsikter om vänner och vad man tyckte och vad man hade på sig och vad man ville. Det var som att mina tankar inte var okej på något sätt. Och jag, som sagt, jag fattar inte förrän relation långt efter, alltså flera år efter relationen, att det var kontrollerande redan från början. Så jag har svårt att svara på det. Det tog också väldigt kort tid för mig. Det var bara någon månad in i relationen. Och det kom smygande på ett sätt, men sen urartade det ju extremt snabbt. Han tog ju ekonomisk kontroll på mig. Han lurade mig att skanna en QR-kod. Och jag förstod inte då att det skapade ett bank-ID i hans namn. Eller i mitt namn på hans telefon. Och sen var jag ju körd efter det. Så han tömde ju alla mina konton. Gjorde allt möjligt i mina SO i mitt namn. Så jag var ju fast. Ville jag lämna, då skulle han förstöra resten av mitt liv ekonomiskt. Sen hade han ju också mycket koll på vad jag gjorde, vad jag handlade, vad jag var. Via transaktioner. Han kunde se allting. Han kunde logga in överallt med mitt bank-ID. Han läste mina journaler. Han gjorde allt. Jag gick ju utan mat i några månader också. Fick liksom tigga och be om att få pengar till mat. Medan han levde loppan med skaldjursfat och allt möjligt. Som var dina pengar? Ja. Hur fick du det att känna? Otroligt liten och maktlös. För jag vågade inte berätta för någon heller. För att han hade visat så mycket våldsamma tendenser. Och mina föräldrar låg uppe i skilsmässa också. Jag bodde själv, hade mycket problem med min psykiska ohälsa, så jag hade ingenstans att vända mig. Det låter hemskt. Ja, det var det. Han tog ju allt. Jag fick så jag kunde behålla till månadskostnaden av lägenheten och räkningar, men resten tog ju han. Och ni var fortfarande tillsammans. Höll han på efter förhållandet också med ekonomin? Eller var det liksom bara när ni var tillsammans? Nej, under tiden vi var tillsammans. Men vår relation fick ju ett väldigt dramatiskt slut. Det krävs oftast någonting, alltså en stor grej för att kunna lämna en kontrollerande relation. Ja. Jag har alltid varit väldigt noga med mina värderingar och så, och värderar mina relationer väldigt, väldigt starkt, och det har jag alltid gjort. Så när han började lägga sig i vem jag fick vara vän med, så blev jag arg.
varje gång. Jag försökte alltid vara till lags, men liksom det byggdes upp någon frustration med tiden. Och det spelade ingen roll att jag försökte försvara mina vänskapsrelationer. Alltid var det någonting som han tyckte var fel. Speciellt mina killrelationer. Så det var ju en ganska stor kontrast när jag bara fick ett ultimatum att välja honom versus en annan killvän. Där började jag liksom långsamt få nog. Det blev ett jättestort bråk om det. Men tyvärr så gav mig till vika och lyssnade på honom och tog bort den killkompisen. Men då skrek det liksom inombords att jag måste lämna relationen för att jag hade snart inga kompisar kvar. Eller jag hade typ ingen. Det var den kompisen jag hade kvar som jag tvingades kapa av. Mitt var väl att det blev bråk oavsett vad jag gjorde. Kan behöva återberätta typ varje sekund av tiden vi inte haft kontakt med varandra. Och även om jag sa exakt så som det varit så ifrågasätter han det. Jag får ultimatum, jag ska säga sanningen. Han ringer tillbaka om en halvtimme. Och så bara fortsätter det. Och sen, jag kände ju tidigt, jag måste lämna. Men han var så snabb med att ta kontroll. Så det blev liksom omöjligt. Så jag kunde sitta med honom i telefon och bara lyssna på han kallar mig alla de här grejerna. För jag vet, säger jag emot så kommer det bli ännu värre. Jag minns också hur jag alltid var tvungen att filma vilka jag var med och var jag var någonstans. Och jag var tvungen att ha en app där man ser var man är någonstans hela tiden. Och så fort jag liksom rörde mig någonstans där jag sa att jag inte skulle vara så ringde han mig. Vad fan gör du? Varför är du där? Och vilka är du med? Filma, du måste visa vilka du är med. Det var alltid så. Och det började också väldigt tidigt. Ja. Jag hade nog turen att det inte var lika inne med att liksom se vad man var. Jag tror att jag kom lindrigt undan där faktiskt. Det fanns, men det var liksom inte så att man riktigt använde det på det sättet. Inte då i alla fall. Men det var ju fortfarande väldigt mycket kontroll, precis som du säger, om vilka man var med och så. Och att man liksom blev korsförhörd typ när man kom hem. Och det spelade ingen roll vad man sa. Det blev alltid att han vred och vände på det på något sätt så att det var hans egna fel. Och att han nästan fick det till att man sa saker som man själv inte gjorde för att han tvingade fram det på något sätt. Och i början ville jag ville aldrig undanhålla något från honom. Men så småningom ville jag det. För att det blev bara problem av att jag sa sanningen. Exakt som det var. Jag var med de här killkompisarna. Då var det fel. Så då undanhöll jag så småningom vilka jag var med, speciellt av det motsatta könet, för att det alltid blev en diskussion. Spelade ingen roll hur länge jag hade känt om killkompisarna, även om jag hade växt upp med dem. Liksom. Men han har återigen det här att han skulle veta vilka jag var med. Men han trodde ju inte på mig i alla fall, så det spelar ingen roll. Nej. Hur kunde kontrollen se ut när den var som värst? Alltså jag skulle väl säga att kontrollen var väl som värst när det väl gick över till liksom hetsiga argument. Där det hela tiden blev ultimatum efter ultimatum efter ultimatum. För mig är det liksom det nästan värsta tänkbara, för att jag just värderat alla relationer runt om mig. Och att jag vet att jag känner mig väldigt, väldigt liten utan andra människor. Så jag skulle säga det att när jag helt plötsligt hade kapat av alla runt om mig, det var liksom det värsta. För då hade han kontroll över varenda sak jag gjorde. För då fanns det ingen utomstående som riktigt kunde skydda mig eller stötta mig eller liksom bara finnas där. Jag kände mig som tryggast hos mamma, fast samtidigt inte, för jag vågade inte säga någonting till henne. Så det kändes som att jag gick runt och ljög hela tiden. Vilket gjorde att han indirekt hade kontroll över mig hemma också. För det var också, ja men vad pratade ni om? Och han skulle liksom lurka liksom i vad jag pratade om hemma. Hur var det för dig? Det blev väl när jag blev tvingad att sälja min lägenhet. För jag fick inte lov att bo kvar. Jag skulle vara i närheten av honom. Han kontaktade mäklare och så till att det blev gjort. Tog alla pengar. Och sen blev det fysisk misshandel. Och där var jag stenhårt i hans grepp. När jag märkte att jag var mest kontrollerad så var det för att jag fick inte ens gå utanför dörren och ta en cigg innan han ringde och frågade vad jag skulle. Jag fick inte gå till läkaren utan han eller mina föräldrar. Men också att han hindrade mig ändå från att träffa min familj. Ja, men det var någon gång där jag ville liksom hem till min familj. Som man vill liksom. Och då var han så här, nej men då måste jag följa med. Och då var så här, men kan du inte göra det då? Alltså jag har inte varit hemma på jättelänge.
Och de var så här, nej men jag orkar verkligen inte det. Och sen så blev det att han blev ledsen och att han fick ångest. Och då var jag så här, okej, varför fick du ångest? Och nej jag vet inte, det bara kom från ingenstans. Och sen så skulle jag ta hand om honom. Och sen så blev det bara att, men då stannade vi hemma i sängen istället. Och sen gick han och spelade, som vanligt. Och så fick jag ligga där i hans säng, som vanligt, utan att ha fått åka hem. Och det hände liksom flera gånger. Och det var med mina kompisar också. Så fort jag skulle åka någonstans som inte var hos han så fick han ångest. Och verkligen guilt-trippade mig i alla lägen. Alltså varenda grej det var så skulle han påverkas dåligt av det och han mådde dåligt av det. Och det var mitt ansvar att se till att han inte mådde dåligt. Liksom. Mm. Det ansvaret var på mig också. Det var väldigt mycket att så fort han inte riktigt fick som man ville så skulle han ju liksom säga nej, jag mår dåligt och höll på liksom. Så det var ju samma typ där liksom emotionellt att han skulle liksom pressa ut den. Och det är jättesvårt, speciellt om man, nu låter så jag är jättesjälvgod, men om man är ändå lite empatisk så vill man ju ta hand om någon annan. Och det är svårt att säga nej till sådana. För då får man ju dåligt samvete att men det kanske blir värre om jag åker. Eller man kanske inte vill ta konsekvensen av att man inte finns där. För konsekvensen är antagligen värre än att man stannar. Ja, alltså det var ju flera gånger där jag var på väg att åka. Jag liksom åkt halvvägs och så ringde han mig och bara, du måste komma hem igen, jag kommer att ta livet av mig. Och då var jag så här, okej, då måste jag göra det. Så då, jag gav ju verkligen upp hela mitt liv för att bara ta hand om honom egentligen. Jag känner också igen mig i det. Det mådde han dåligt, var det mitt fel. Men det var mitt jobb liksom att fixa allt åt honom, se till att han mår bra, trösta honom. Jag fick ju knappt heller bo hos min familj eller umgås med mina vänner. Jag var tvungen att bo hos hans familj. Och det var ju för att ha koll på mig också. Så det var ju som ett litet fängelse. Fick liksom inte lov att gå ut ur lägenheten. Men han hade ju missbruksproblematik också, vilket jag inte visste från början. Men det började ju visas tecken desto längre in på relationen vi kom. Kunde dricka hur mycket som helst, ta tabletter. Men det blev alltid det att inte åka till honom eller att inte finnas där. Det var mycket värre än att stanna kvar hemma. För han slutade inte terra. Jag fick liksom inte lov att missa ett samtal på telefonen. Det tog för lång tid att svara på sms. Var jag sminkad? Vart ska du? Har du varit ute? Sminket. Är jag inte sminkad? Du ser så trött ut. Varför ska du inte sminka dig? Det är liksom ingenting jag gjorde var tillräckligt bra. Nej. Och väldigt mycket just det här med utseende. Liksom, att så här, det var aldrig bra. Antingen var det för mycket eller så var det för lite. Men så fort jag tog på mig mascara typ, så var det så här, vem ska du imponera på? Exakt. Vem är det du ska snappa? Vem är det du ska skicka till? Alltså nej, alltså man var som en liten docka. Man hade inget, alltså man var ju han. Ja, men han tar nästan alltså den här manipulationen pågår ju så pass att man är inte sin egna människa längre. Men man är ingen människa, alltså man bara existerar. Man är ett skal. Det finns liksom ingen själ kvar alls, eller så var det för mig i alla fall. Man vet typ inte vad man är eller vem man är. Alltså när man väl tog sig ut ur relationen. Jag var helt borta. Jag mådde ju redan dåligt psykiskt innan. Och fick det mycket värre. Jag är inte stolt över hur jag betedde mig efter den relationen tog slut. Men jag visste inte vem jag var. Jag hade största identitetskrisen i mitt liv. För jag visste inte vad jag tyckte om. Jag hade inga vänner kvar. Jag hade ingenting kvar. Jag hade min familj kvar och det är jag jätteglad över. Men det var liksom that's it. Och liksom försöka orientera sig. Det är inte så att man direkt vet vad man vill när man är tonåring. Men att liksom bli helt avstrippad med allt som är personligt tar extremt hårt. Att hitta tillbaka och försöka hitta en ny variant av sig själv. Och försöka leva vidare. Ja, för man blir aldrig samma person man var innan relationen. Nej, verkligen inte. Jag fick ju också ta bort många. Och sen tog han ju bort också. Blockerade, kunde till och med vara familjemedlemmar. Men sen var jag tvungen att ta bort i stort sett alla. För att han la hot mot mina vänner så jag vågade inte ha kvar dem för deras säkerhet. Jag kommer ihåg, jag hade den som vännen som stannade längst. Det var ju den jag också faktiskt vågade prata lite med. Så han hade ändå lite koll på vad som hände. Liksom. Eller han frågade vem skriver du med? Ja, jag skriver med honom. Och så hade jag fått ett meddelande. Och jag kommer ihåg det så tydligt. Riktig rage. Alltså, jag skulle sitta och läsa upp varenda meddelande. Alltså, flera år tillbaka. Och sitta och läsa varenda sak högt för honom.
Och då kände jag efter det att jag inte riktigt hade något val än att bara blockera den här killen efteråt. För det kändes som att jag inte hade kunnat hantera en värre version av det jag redan fick vara med om. Man har väl alltid ett val, men jag valde det som jag upplevde minst hotsamt. Det kan jag också känna igen mig. Alltså vissa var jag bara tvungen att blocka. Men en av mina närmsta killkompisar var så här, jag tänker inte blocka honom. Alltså det är bara så. Men jag var också tvungen att radera hela min Instagram från min telefon. Han var inloggad på den. Jag var tvungen att göra en ny Snap. Så att jag kunde liksom inte ha några av mina gamla kompisar där. Han kollade också igenom min Snap så att jag inte hade någon. Och han var inloggad på min mail också. För att se så att jag inte mejlade med någon av mina kompisar. Så det var ju mest han som tog bort. Men vissa var jag tvungen att blocka framför hans ögon. Ja, han tvingade mig till det. Och det var alltid den här emotionella utpressningen varenda gång jag skulle ta bort någon. Så det var ju mer att du älskar mig inte tillräckligt mycket om man väljer att ha kvar den här kompisen då. Så det var ju mer så som han körde det. Det var mycket så för mig också. Antingen då att jag inte älskade han eller att han skulle ta livet av sig om de människorna var kvar i mitt liv. Men jag tappade ju hoppet när han satt inne på anstalt och hade sin telefon där inne utan att bli påkommen. Han ringde mig på FaceTime, jag fick prata med hans cellkamrat. De satt och krökade inne i cellen med droger och alkohol. Han kunde rymma, sen samma dag komma tillbaka till anstalten, inte bli påkommen. Och då kände jag, vart ska jag vända mig om han kan göra det här från en anstalt? Det var konstant telefonen i handen hela tiden. Och sen blev det ju att han hade, utan min vetskap, beställt ett paket i mitt namn. Och jag hade ingen aning om var det kom ifrån, vad det är. Jag går till utlämningsstället. Sen nästa dag så vaknar jag upp av att tullen är där för att gripa mig. Paketet visade sig innehålla 5,5 kilo cannabisharts. Som jag tror det var en privatperson som hade skickat från Spanien. Så hade hans telefonnummer var kopplat till paketet. Man hade tagit mitt namn och adress. Och först var jag huvudmisstänkt och fick försök till grov narkotikasmuggling. Och sen ändrade åklagaren det till medhjälp eller främjande eftersom att det var mitt namn på paketet. Men eftersom att jag inte var en del av narkotikasmugglingen så ändrades rubriceringen igen till försök till grovt narkotikabrott. Och då blev jag dömd till 1,5 år i fängelse som jag blev klar med för lite drygt ett år sedan. Och det var på ett sätt min räddning. Och i samband med det, vilket jag är väldigt tacksam över, så tog relationen slut. Och jag blev fri från honom. Det jobbigaste för mig var, eller mitt sätt att hantera detta mentalt var att jag var otrogen. För det var liksom mitt sätt, det var antingen det eller att ta livet av mig, genuint. Och då våldtog han mig som ett straff. Så att det är väl mest det som har suttit i nu. Men även att liksom, jag visste verkligen inte vem jag var längre. Att kunna bygga upp det igen. Alltså jag tror, i jämförelse med er har jag kommit väldigt lindrigt undan och jag hann komma ut ur relationen långt innan det kunde ha blivit betydligt värre. Men för mig var det nog liksom det psykiska. Alltså det kändes som att jag var liksom, huvudet var ett fängelse. Alltså att min tanke var inte min egna. Det tror jag var det som var mest, och nästan som att det kändes som att han kunde läsa av ens tankar. Så för mig var det nog läskigt att jag knappt kunde tänka en tanke utan att tro att han skulle liksom komma och bara, vad tänker du på? För det var verkligen den nivån. Var jag tyst så skulle han veta vad jag tänkte på. Så att ständigt behöva liksom känna att jag behövde ha ett tomt huvud på något sätt tror jag var mest påfrestande. Det blir så mindfuck i huvudet. Alltså, det bästa är liksom det bästa och det värsta är helvete. Väldigt oförutsägbart. Det var nog det som var så läskigt på ett sätt också. För typ, när jag var med honom, det kunde jag ändå förutspå hans beteenden, hur han pratar, vad det som kommer att hända, vad han kommer att göra mot mig nästa. Men när jag är hemma, eller så hade den här tystnaden. Han har gjort så att tystnaden är det värsta jag vet. Hör jag ingenting, då vet jag att bomben kommer att komma. Ja, man bara väntar, man sitter där och bara mentalt förbereder nu. Ja, jag förstår det där. Jag vill ge båda en kram. Ja, men samma. Komma sen. Försökte någon hjälpa dig ur situationen?
Både ja och nej. Jag kan väl säga att efter misshandeln som skedde var på en utomlandsresa. Där polisen hjälpte ju mig väldigt mycket. Men de misslyckades med att ta hans telefon. Sen hade ju den i den spanska arresten också. Och där blev jag ju fortsatt hotad på sjukhuset. Det var väl också... Min familj har ju försökt hjälpa mig, men sen hade jag inte så mycket kontakt med dem på grund av... Jag ville inte att de ska utsättas för någonting. Mina vänner hade jag inte kvar. De visste ju inte vad som skedde. Liksom ingen visste vad som hände. Och sen blev man ju livrädd för om de får reda på det. Vad kommer hända dem? Vad kommer hända med mig? Men det blev väl också när jag kom till Arbetsförmedlingen. Då fick jag ju verkligen hjälp. Och kom till jättefantastiska kvinnor som jag fick gå i samtal till. Och sen gå i kvinnojour och prata. Som hjälpte mig väldigt mycket. Och kriminalvården på häktet var också jättefina. Så det var jättefint. Och sen också efter så har jag träffat fantastiska människor som har hjälpt mig ur det väldigt mycket. Alltså min bästa tjejkompis, hon försökte ändå ge mig så här lite tips typ. Men kan du inte försöka och hem, fast att han säger ju bara att han ska ta livet av sig för att hota dig. Han kommer inte faktiskt göra det. Så hon försökte ändå printa in sånt i min hjärna. Men sen så var det inte förrän mina föräldrar hämtade mig som jag faktiskt fick hjälp att komma därifrån. Hur var det för dig? Det var ju liksom några utomstående vänner som reagerade på det och liksom försökte säga, Ellen, det här är inte en hälsosam relation. Och var väldigt så här, tydliga med det. Men jag hade inte jättemånga som riktigt fanns kvar när relationen typ tog slut. För jag hade redan kapat av dem. Så det fanns liksom ingen annan räddning än mig själv. Jag hade ju önskat att de valt att kämpa lite längre. Men jag förstår att det inte är så lätt att vara vid sidan om. Och sen bara uppleva det som att den andra parten, i mitt fall, att jag var den som var lite otrevlig och liksom bara kapa av dem. Det är inte så lätt för dem att förstå vad som faktiskt händer bakom stängda dörrar. Jag tror det är svårt för andra att förstå allvaret. För att när mina vänner blev borttagna, så när de har berättat för mig efterhand, så tänkte de, men vi trodde du var så lycklig liksom. Så därför lät vi dig vara. Du hade det bra med honom. Sen de jag hade kvar, det blev ju mycket, i och med att jag blev gripen också. För då var jag ju häktad i 2,5 månader. Och då började folk höra av sig till min familj liksom. Vad händer med Cecilia? Var är hon? Lever hon? Jag kan ju fortfarande få någon liten utskällning typ så här, men ta inte bort mig igen. Ja. För att de blir också väldigt sårade, för de förstår inte vad som händer. De tänker, man kastat bort kanske 10 års vänskap. Liksom känner varandras familj och sen bara hej då. Och det kan jag förstå. Och det är därför det är så svårt att se tecken på någon som är i en sån här relation. Hur fångar man upp det? För att de kanske tänker, nej men nu tänker hon bara på sin kille, hon vill bara vara med sin kille. Och så blir det liksom den anledningen till att man inte har kontakt. Nej, och man blir lite manipulerare själv. För att man manipulerar alla andra, tänker att nej, han är jättebra och han är underbar. Och man skyddar ju liksom dem. Så det är verkligen, man ser inte vem det är som är i en sån relation. Ja, för just alltså ens förövare är ju så duktig på att dölja sina spår. Verkligen. Han kunde gå in och radera sms-konversationer, bilder som var bevis, allt. Och sen har man bara tumma påståenden. Det blir bara ord mot ord till slut. Ja, och hade jag blåmärken, men då ska jag dölja dem tills de är borta. Och sen säger man någonting, men då ljuger man. Hur tog du dig ur relationen? Alltså jag kommer inte ihåg, jag tror bara att vi hade ett gigantiskt argument och att jag bara fick nog. Man är lite förberedd på det innan. Jag tror att vi också dessutom så här, kanske gjorde slut innan, men att man liksom blev inlindad. Men jag hade verkligen fått nog. Jag blev väl typ att jag gjorde slut via förundersökningen. Alltså genom att börja prata om vad han gjorde mot mig. Så på ett sätt var det så skönt liksom att få ut sanningen. Det här dokumenteras. Och på ett sätt var det så skönt också att vi båda var häktade. För då slapp jag den här terrorn. Jag slapp att han skulle dyka upp. Jag slapp att han skulle försöka logga in på kanske min systers Instagram som han försökt göra innan jag försökte lämna honom. Han försökte såna massa saker för att skrämma min familj också. För att han la mycket hot. Och jag måste också säga till min familj för att han kan dyka upp där vi bor. Och jag vill att de ska vara beredda. Så det var väldigt skönt att inte alls liksom, att han hade den möjligheten att kontakta mig. För då kunde jag, när jag förstod att jag var liksom säker i häktet, så kunde jag börja koppla av med. Kunde andas. Ja. Efter jag blev våldtagen av honom så var jag tyst
i ungefär 6 månader. Men så vågade jag då berätta för min bästa vän. Och då fattade jag väl att jag kan verkligen inte leva detta livet. Jag vill inte leva detta livet. Och så blev det att jag öppnade upp mig för mamma. Och så sa jag då att okej, denna dagen kommer jag åka hem till honom och jag kommer göra slut. Men ni måste vara utanför, för annars så kommer jag bara bli inlindad igen. De bara, ja det är klart, alltså vi är där. Men han blev jätteledsen och han försökte ändå försöka linda in mig igen och försöka med alla de här manipulationsteknikerna som han har gjort de andra gångerna. Men sen så när mamma och pappa kom så insåg han väl okej, nej, nu är det faktiskt kört på riktigt. Men ja. Jag känner också att sakerna börjar falla lite mer på plats nu när vi sitter och pratar om det. Sånt som jag inte har tänkt på flera år har liksom börjat poppa tillbaka. Men samma sak pratade jag med en jättefin psykolog, tror jag att det var, liksom några år senare. Som också fick mig att liksom börja prata om det. Hon var väldigt så här försiktig med vad hon pratade om. Men hon lämnade liksom allt så här väldigt så här öppna frågor. Så småningom så kunde jag prata om det, vilket var väldigt bra. Så det fick ju mig att långsamt liksom lappa ihop mig själv. Vad skönt. Men det är också det jag upplever också, att nu är det snart 3 år sedan min relation tog slut. Men att återhämtningen är så extremt lång. Jag kan ju, alltså skaka liksom när jag pratar om det. Man är fortfarande, man lever i det i sitt huvud. Och nu också typ kommer ihåg saker som jag hade glömt. Alltså det kommer mer och mer minnesblickar som man har liksom förträngt. Så att även om relationen inte var jättelång så är läkningsprocessen enormt lång. Också att typ sen bygga upp tilliten till en annan människa. Den känner jag är omöjlig. Ja. För jag tänker direkt och versa. Ja. Alltså jag har ju inte vågat skaffa någon relation eller ens i närheten av att någon ska komma nära mig för att jag är rädd att det ska hända igen. Hur mår du idag? Idag mår jag, skulle jag säga, väldigt bra. Och apropå det ni snackade om innan om att gå in i nya relationer och så vidare. Det har nog varit min räddning, tror jag, till viss del. Jag har ett väldigt snällt ex som vi var tillsammans lite till och från. Men han var verkligen så här ubersnäll. Så genom att han var så förstående och tålmodig så gav det mig liksom utrymme att få läka. Sen är det såklart inte att man måste läka. Liksom, det är inte någon annans jobb att läka en. Men att bara ha någon som finns vid sidan om och lyssnar och liksom inte dömer och så gjorde väldigt mycket för att liksom långsamt bygga upp ett förtroende gentemot andra killar. Liksom. Och efter det har jag haft andra relationer och alla har varit väldigt, väldigt fina. Och jag har haft väldigt tur. Idag mår jag bättre, men det har gått upp och ner sen dess. Och nu har jag haft en lång period där jag påverkats av det enormt mycket. Bara varit totalt orkeslös. Och sen också när man hamnar i situationer som liknar det man har varit med om. Det kan vara liksom att man blir trakasserad när man är på stan eller någonting. Eller att någon skriker till en. Då känner jag direkt liksom att min PTSD börjar kicka in. Och man blir vaksam. Och jag ska börja prata med en psykolog igen. För att jag känner att nu måste jag liksom 100% läka. Så det är mycket bättre än vad det var. Men det är fortfarande en bra bit tillbaka. Jag har en väldigt lång väg framför mig, känner jag också. Men jag mår ju ändå bättre nu än vad jag gjorde under hela förhållandet. Dock så har det också varit en väldigt kämpig period just nu. Jag har varit inlagd på psykiatrin och då under utredning och ja, mycket vårdkontakt just nu. Men jag märker också det som du sa, att om man är med om liknande grejer, typ så fort jag känner minsta lilla kontroll så får jag panik och så sätter det igång en flashback och så får jag panikattack och jag har liksom sprungit ut ur mitt hus flera gånger på nätterna för att jag känner mig så instängd liksom. Så att jag är väldigt läkt i mig själv, i min självkänsla och i min självrespekt. Där är jag väldigt läkt, men alla de grejerna som han tryckte in i min hjärna och minsta lilla som påminner, det är fortfarande jobbigt liksom. Det påverkar fortfarande mycket. Men jag är ändå väldigt tacksam för där jag är idag. Faktiskt. Jag har kommit mycket längre än vad jag trodde att jag skulle komma. Samma här, jag trodde aldrig det var möjligt liksom, att ta sig ur och sen se möjligheterna med livet. Liksom, att känna lycka, glädje. Ja, men känna att det är kul att leva. Ja. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Hur kan man hjälpa på bästa sätt som utomstående? Jag tror att dokumentera allt som man tycker är fel. Om det kan vara ett beteende man helt plötsligt har börjat med. Det kan
var att man blir lite irriterad, defensiv, börjar klä sig annorlunda, alltså lite mer täckande om man inte brukade göra det innan. Kanske sminka sig extra mycket. Om man håller koll på om någonting ändras mer än vad det brukar göra och om personen blir annorlunda. Eller, alltså man brukar också typ se det i ögonen. Ja. Att man ser lite mindre liv. Eller, min kompis sa det till mig att du ser inte levande ut. Du har liksom ingen glow längre. Ja, gnistan försvinner. Ja, exakt. Så att hålla koll på sånt, men också vara väldigt stöttande och inte bli arg på personen. Som är i ett abusive förhållande. Att liksom men bara stötta och finnas där för en. Och inte lämna. Det tänker jag är det viktigaste, att man är kvar. Lite som min mamma, även om hon inte liksom gick på mig, så hon bara fanns. För man vill inte skrämma iväg personen heller, för det tror jag att det lätt blir. Även om man har väldigt liksom good intention med att man frågar någonting. En annan sak som jag tänker på är att det är jätteviktigt att fråga hur personen mår. Antagligen kommer du få höra en lögn 90% av gångerna. Men de andra 10% kanske kommer någonting. Så men fortsätt fråga och fortsätt liksom finnas där och liksom stötta. Och ändå kanske också erbjuda, tänker jag, att så här, men du kan få vara hos mig. Att man ändå liksom sträcker ut en hand väldigt tydligt. Och att man kanske försöker hjälpa till om man kan, typ genom att ta hem den, att skärma av den från personen. Eftersom vi alla verkar konstaterat att vi behöver det här utrymmet, den distansen från liksom, förövaren, för att faktiskt se det på ett annat sätt, tänker jag. Vad har du att säga till kvinnor där ute som romantiserar detta? Alltså det är ingenting som borde romantiseras. Och det är en väldigt viktig och allvarlig grej. Alltså visst, det kan ju vara jättenice när det är så här. Han är väldigt beskyddande och sånt. Men det går verkligen till en gräns. Och man vet inte hur det är om man inte har varit i det själv. Men jag kan säga att det är ett fucking helvete att vara i det. Och jag önskar ingen det. Så att bara sluta romantisera det. Alltså på riktigt. Det är inte värt det. Och det är också när andra romantiserar just det här. Då förminskar man också de andra som blir utsatta. För vem ska ta oss på allvar? För att det är en del av det. För att de gör det så vanligt. Det är så de vill ha det. Och det är många killar som tar efter och anser sen att de har rätt att lägga hand på sin tjej. Eller att kontrollera henne, förminska henne. Så det får förödande konsekvenser av att just romantisera den här problematiken. Det blir ju normaliserat. Ja, och det är det som är så livsfarligt. För vi är redan så många kvinnor som dör på grund av en partner. Det är så många som har varit igenom det. Det är fler än vad jag trodde när jag började prata offentligt om det. Jag har fått så många meddelanden till mig. Och det gör så ont i mig också. För att det är ett stort problem som samhället inte tar på stort allvar. Det är ju väldigt mycket de här egenskaperna om att beskyddas. Och det anses ju vara väldigt maskulint. Det finns ju en gräns. Alltså att romantisera... Ja, men det kan vara gulligt att någon har lite koll. Men jag menar... Någonstans borde man ju också som utomstående se att det är lite för mycket, kan jag tycka. Det är inte gulligt. Nej. Det är inte det. Men också att folk tyckte ju att våran relation var jättefin utåt. Och verkligen så här love bombing deluxe. Folk tyckte det var, vad gulligt, han kommer rosor till ditt jobb. Ja, hur bra är det att han kommer till mitt jobb hela tiden? Alltså det var ju alla de här små sakerna som han gjorde som var jättefina. Men det kändes ju som att det fanns en baktanke. Men de andra missade den delen. Alltså, jag har sett mycket på så här sociala medier. Ja, men just det att min kille ska vara beskyddande, eller min partner ska vara så beskyddande och han ska ha koll på mig hela tiden. Och... Jag ser mycket på sociala medier att om det inte är toxic så vill jag inte ha det. Exakt. Och då blir jag så här, jag är hellre död än att gå igenom toxic och kontrollerande igen. Alltså faktiskt. För det tar så många år efter en relation att komma tillbaka till lite av den man var. För jag kan inte se på en annan människa på samma sätt som jag gjorde innan. Jag har inte samma tillit. Jag vågar knappt lita på någon. Jag tänker, hur ska jag kunna lita på någon? Alla säger att det är bara att lämna. Kan du förklara varför det är så svårt? Det är för att det är livsfarligt. Just i fasen när du ska lämna. Varje gång jag väljer att lämna, det är då han blir som värst. Det är då han blir ännu mer fysisk och tar tillbaka kontrollen.
Så att bara att lämna, det för mig är ett så okänslig fras att säga till någon som blir utsatt för ett kriminellt beteende. Det är att förminska det han gör mot mig. För att det är inte bara att lämna, för man är inte en egen person. Jag kunde inte ta egna beslut för att jag var tvungen att lyssna på vad han säger. Vad får jag lov att göra? Får jag lov att gå ut? Får jag gå och handla? Liksom får jag fråga personalen om var den här varan finns. Jag var som en robot som styrde, alltså följde order. Det finns ju inte riktigt något säkerhetsnät heller. Alltså, det finns ju såklart andra liksom, organisationer och så, men det är ett väldigt stort steg att kunna nå ut dit. Det är en väldigt lång process innan man ens kan. Ja, och just nu också att alla personuppgifter är så offentliga i Sverige. Det är så svårt att ta bort var man bor. Ens personnummer. När jag gick till kvinnojouren så var det en kvinna som har fått skyddad identitet. Hennes man, alltså hennes gamla man, hittade henne via att hon använde sitt gamla H&M-medlemskap. Då kunde han se vilken stad hon gjorde i köpet. Det är, alltså, om man byter namn, ja, men då kan folk kolla upp vilket namn du hade innan. Men att få skydda identitet, det fick jag aldrig. Trots att jag försökte. Jag var i kontakt med polisen. Kontaktförbud har jag aldrig fått. Så det är enormt svårt att lämna. För det, vart tar du vägen? Om du får skyddat boende, hur länge ska du vara borta? Hur länge får du inte ha kontakt med din familj? Vart tar du vägen om du inte har något kvar? Exakt. Jag tycker att ni är så otroligt starka. Och jag är jättetacksam för möjligheten att få träffa er idag. Och för att höra era berättelser. Tack för förtroendet att få höra din berättelse också. Den var väldigt berörande, din med. Och jag lider verkligen med allt ni har berättat. Det är så ont att höra att någon ska behöva gå igenom det som ni har gjort. Ni är otroligt jävla starka, och oavsett vad vi har varit med om så är det en trauma vi alla bär på. Och det är någonting som finns i oss alltid. Man ska liksom inte jämföra trauman. Men vi sitter här idag. Kan vi så kan andra också. 100%. Precis, och vi kan hitta styrka i varandra. Ja, verkligen. För ingen är ensam. Vi gör detta tillsammans. Ja.